Et on. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Stann 80, vänster 6 med sprätt 120. Höger 2 plus 60, där nere i mittbanden. 2 plus 60. Vänster 6 med lyft i höger 6, 150. Krön i vänster 4, 200. Höger 5 halvlång, nyper 4 över krön, 120. 5 halvlång, nyper 4 över krön, 120. Höger 3 till vänster 4, minus 60. Krön 40, höger 4 över krön, 80. Vänster 4 halvlång 40, krön 40. 4 halvlång 40, krön 40. Höger 2 plus, hinner in i nästa här nere. Kommer den. 50. Krön i vänster 3 halvlång 100. Kommer här. Höger 2 minus halvlång, hinner in i 200. 2 minus halvlång. Mycket bra! Vänster 2 i vägskäl 60. 2 här uppe 60. Bra, på nu! 2. Krön ner till vänster 3 minus 30. Varning höger 2 minus. Ner till vänster 3 minus 30. Varning höger 2 minus med krön halvlång. Höger 2 minus lucka här. 2 minus lucka här. 80. Höger 4 till vänster 2 plus över krön, öppnar halvlång. Vänster 2 plus över krön, öppnar halvlång 30. Det är bra! Krön omgående håller höger i vägskär. Fan. Höger 4 till vänster 2 plus. Höger 4 till vänster 2 plus 40. Höger 4, 30. Vänster 4, plus öppnar med krön i höger 5 minus halvlång, nyper 3 minus. Fyra öppnar med krön i höger 5, nyper 3 minus, sten inner. 30, vänster 3, 100, vem är här nu? Trean! Vänster 3 var det. Ja, men jag hade en 2, vänster 2 efter den. Jaha. Vägbyte, vänster. Ja, uppe vänster, rätt i vägskär. Kommer fram. Kommer här, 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 här. Ja, men helvete! 180. Höger 4 minus 80. Höger 3, 40. Vänster 3. Vänster 3 är här. 30, höger 3, lång, förbi vägskäl 30. Förbi vägskäl 30. Krön i höger 3 minus, sten inner. Här kommer den, sten inner. Vänster 3, 40, höger 4 över krön. 50, varning öppen håll och vänster i vägskäl. Här nere, 180. Höger 4, nyper 3 minus över krön, där borta. 50. Nyper 3 minus över krön, 50. Vänster 5 över krön till krön i öppen höger 1. Krön i öppen höger 1. Här, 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 här. Sten inner. Krön 40, höger 4 minus över krön. Till vänster 5 minus. Till vänster 5 minus 50. Varning höger 3 minus. Nyper 2 på krön hinner inner. Nyper här uppe. 50. Vänster 2 minus över skär hinner inner här nere. 30. Vänster 3, 40. 3, 40. Krön 30. Vänster 2 plus öppna med krön. Höger 4 minus. 4 minus kommer här nere. 30. Vänster 4 med spread 60. Höger 2 plus. Vänster 4 plus. Här. 4 plus nästa vänster. 100. Öppen honom i vägskäl. Vänster 3 minus. Här. Vänster 3 minus, sten inner. 70, krön 150.
Trön 40, vänster 6 över lyft 60. Om jag är nu på sexan så är jag med här. Så en varning, vänster 2 över Trön, sten in. Här kommer den, här kommer den, 250. Vänster 1 i Värskäl, den kommer här uppe. Vänster 1 i Värskäl, 40. Höger 4 till vänster 4 minus. 40, höger 3, nyper 2 plus. 3, nyper 2 plus, vänster 2. Vänster 2 här. Sten in 30, höger 5 minus. 60. Höger 3 minus, halv, över krön, halv lång till krön 30. Höger 4, 40. Vänster 3 plus. 3 plus här till höger 5, över krön 5. Höger 5, vänster 5, höger 2 plus halvlång. 2 plus halvlång här. Höger 1 i Värskäl. Etta här, etta här. 200. Nu är det bara rakt. Ja, men lyftet 100. Och så blir det här. Trönt förbi Värskäl. Lyft i hunden, det är bara rakt, rakt, rakt. Ja, det är...